Och jag hälsar våra artister hjärtligt välkomna, så får de själva presentera sig. Vad gott att vara här, och vad jättekul att det är så många här också, som sagt. Nu är det så att om det är några som vet hur Eva Särning ser ut, så kanske vi inte riktigt känner igen nu. Jag har hört att det här är en drabbad skara. Två gånger i vår så har det varit inhopp när det gäller programmen. Hur är det så eländigt att Eva ligger hemma och är sjuk alltså? Jag är jätteledsen, men sånt där kan man inte göra någonting åt. Men som tur är så har vi en helt perfekt förstklassig ersättare i Ulrika Nilsson som är operasångerska. Och vi två har också ett program alltså som är väldigt, väldigt likt det som Eva och jag skulle ha gjort. Så att jag tror ni får nästan samma bitar alltså. Och jag hoppas att vi får jättetrevligt tillsammans ändå. Kan vi tänka en liten tanke på Eva också så där? Önska henne god bättre. Då ska jag hälsa henne. Är ni med på det att jag hälsar henne? Ja, bra. Thank you.
But I have talent, a wonderful thing, 'cause